Hej allihopa och välkommen till Pengaflödet-podcasten. Mitt namn är Emily. Och mitt namn är Anna. Vi håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och den här podden kommer handla om just detta och vi kommer varje vecka ta upp relevanta ämnen och intervjua personer som vi finner inspirerande. Hej! Hej! Välkommen till en ny vecka. Vad ska vi prata om idag? Vi tänkte prata om covid och ekonomin. Vad som händer i UK och hur det påverkar marknaden. Vad vi tror. Ja. Yeah. Eller hur? Ja. Yeah. Och lite uppdateringar som vi har fått. Ja. Yeah. Vi kan ju börja med att säga att furlough är slut nu i oktober. Inte nu, men i oktober tar den slut. Och istället för det så har ju de nu gjort en job support scheme istället. Som ska sträcka sig 6 månader från november då. Och hjälpa arbetsgivare kunna behålla sina anställda. Ja. Kan man väl säga. Mm. Mm. Dock så är ju den inte lika givmild. Nej. Utan den begränsas till 697 pund i månaden. Mm. Och det gäller bara de som jobbar minst en tredjedel av sin normala arbetstid. Precis. Mm. Annars sker det inte. Och då är det ju också lite sådär att staten går in och betalar en tredjedel. Och arbetsgivaren får betala en tredjedel plus det som du faktiskt jobbar då. Och den sista tredjedelen av din förlorade tid förlorar du. Japp. Så där är det slut med permitteringar, ni som inte kanske vet vad furlough betyder så är det permittering. Ja, exakt. Förlåt. Så har de gjort istället och det är alltså 6 månader från november. Japp. Mm, så de har kanske skjutit fram den värsta arbetslösheten lite. Ja, lite. De sätter undan, skuttar undan lite. Ja, och lite tråkiga nyheter för oss som investerar i Storbritannien. De har ju helt enkelt kommit fram till att vi som är non-UK directors ska betala ytterligare 2% på stamp duty när vi köper en fastighet. Så det var ju inte så kul, men så är det. De måste ju hämta pengar någonstans. Och då får vi det. Och då får vi det, så är det. Ja, det. Men det är bara att lägga in i sin deal helt enkelt. Ja, exakt. Det är inte hela världen, utan funkar dealen ändå så funkar den. Så enkelt är det. Mm. Ja, och sen bounce back loans har förlängts. Yeah. Från 6 år som det var tidigare. Det var 6 år och första året räntefritt var det sagt tidigare. Och nu så är det då istället 10 år. Detta för att dra ner månadskostnaderna för bolagen. Yep. Mm. Och den halveras ju nästan, den kostnaden då ju. Ja. Yeah. Mm. Så det är jättebra. Ja. Yeah. Snällt. Ja. Mm. Ja, och vi har läst om några företag som planerar att varsla. Mm. Stora varsel då. Ja. Ett par stora varsel har vi hört talas om, ja. Mm. Mark och Spencer, det vet ni säkert vem de är. British Petrol, Royce Royce, Mulberry, det vet ni alla tjejer som lyssnar på den här podden vem de är. Mm. En fjärdedel ska bort, riktas det. British Airways, Boots. Mm. Så det är ju mycket som händer där borta med varsling. Ja. Och detta var ju bara några av de företag som vi tog upp. Det är ju betydligt mer som har gått ut och sagt att de antagligen ska varsla. Mm. Men det här var ju som sagt några av dem som ska göra lite större varsel. Precis. Mm. Och man ser ju liksom en trend. Det är ju turist- och restaurangbusiness mycket. Rolls Royce är ju inte föga förvånande heller kanske. Ja, allt lyx. Ja, Mulberry är också lyx liksom. Så ja, det är ju inte föga förvånande. Nej. Och sen har vi en väldigt intressant artikel som vi stötte på via Bloomberg. Så brittiska budgetunderskottet
nådde 221 miljarder pund. Yes, you heard it right. Under årets fem första månader. Skuldkvoten är nu över 100% av landets BNP för första gången sedan 1960. Ja, exakt. Det här var ju en artikel som du stötte på. Ja, jag blev stressad när jag läste den. Ja, och de jämförde ju det lite med finanskrisen som vi hade. Och då menar ju de på att underskottet under finanskrisen var ju strax under 158 miljoner, miljarder, ursäkta. Ja, det är skillnad. Det är lite skillnad. Det är på noll skillnad. Och det motsvarar ju drygt 10% av ekonomin då. Medans i år nu så förväntar de då att underskottet för hela året kommer bli 400 miljarder pund. Och det är ju ungefär dubbelt så mycket procentmässigt då. Så de förväntar sig att det blir cirka 20% av ekonomin då. Jag säger så som han sa under VM. Det ser mörkt ut i Kameruns bänk. Åh gud. Det var komiskt. Den kommer man nog aldrig glömma det. Nej. Ja, och sen då om vi ska gå vidare här efter det. Så har de ju infört lockdown i vissa områden. Swansea bland annat, där vi härjar. Yep. Har gått in i lockdown. Ja, nästan hela Wales är i lockdown. Och... Och sen så har de ju restriktioner då i UK igen nu. Mm. Och allt detta är ju på grund av en andra våg. Mm. Mm. Så det, vi får ju bara vänta och se vad som sker. Men de vill ju helst inte ha någon isolering. Nej. På landet liksom. Ställa in julen. Det är väl det de inte vill göra. Ja, precis. Men vi får väl helt enkelt se hur allting utvecklas. Ja. Mm. Nej, och då har jag ytterligare kommit på, eller stött på en artikel igen. Och den här är ju från Estet Gazette. Och det här var en väldigt intressant artikel från skribenten då. Det handlar om framtiden om UK, alltså fastighetsbranschen och kommersiella fastigheter. Mm. Hur den kommer vara. Hur städerna kommer utvecklas, vad han tror. Precis. I vilken riktning han tror att städerna kommer utvecklas. Mm. Och den här studien, de hade gjort en undersökning. Och de som var mellan 16 till 24, de vill bo kvar på high street, storstäder. De vill inte flytta ut till de här suburbs. Mm. Medans de som har flyttat nu, eller kan tänka sig flytta, är till mindre städer, grannkommunerna i så fall. Och commuta in till storstäderna en till två gånger i veckan. Så du menar att istället då för att de ska bo i suburbs då liksom, precis utanför storstäderna, så ska de flytta till grannkommunen istället då och ha lite längre pendel. Ja. Men mer grönare. Ja, och de hellre gör det för att de inte behöver åka in så ofta kanske till kontoret då. Precis. Om det nu fortsätter som det. Ja. Men, ja. Och då tänker de att de här grannkommunerna, deras citycenter, eller vad man ska kalla det. Torg. Ja. De kommer, alltså det kommer bli en boom där och folk kommer handla mer lokalt och såna här grejer. Och det kommer, ja, växa. Men det här är bara en studie som han har gjort. Och det är vad han har kommit fram till. Vad han tror liksom. Vad han tror, ja, utav den studien. Mm. Vad han tror att liksom grannkommunerna kommer få ett större centrum, om man säger så. Dock vill han påpeka att folk vill fortfarande white collars människor då. Mm. För de gör det så där borta, white collar, blue collar. Vill fortfarande fika, handla och såna här grejer med sina arbetskollegor. Så det blir en väldigt intressant ställning som vi kanske kan diskutera om. Mm. Alltså jag tror ju att städerna kommer bara växa överhuvudtaget. Så det som idag är suburbs kommer bara vara en del av själva
innerstan praktiskt taget i slutändan. Mm. Och de här grannkommunerna som han pratar om kommer istället vara suburbs till den här staden. Alltså det kommer bara, allting kommer bara bredda ut sig och lite grann växa ihop. Däremot så tror jag ju lite grann så som han säger också att det kommer finnas mindre, alltså centrum eller torg som vi kanske säger här hemma då, där det finns affärer, där det finns fik, där det finns restauranger, kanske en H&M-butik liksom och Lindex-butik, lite så som vi ser här. Mm. Till exempel här i Göteborg, jag menar, vi har ju H&M på hur många, och Lindex på hur många ställen som helst runt om i stan. Vi behöver ju inte åka in till stan för att hitta en H&M-butik liksom. Yeah. Mm. Och jag tror att det kommer även vara där, att de här små grannkommunerna då kommer ju utvecklas på det sättet och bli större och kommer bara bli liksom en del i det hela liksom. Yeah. Mm. Så allting kommer bara bredda ut sig. Det är vad jag tror, men det är ju inte så som att det kommer ske imorgon. Nej, nej. Det tror jag inte. Men du har en poäng i det du säger. Och vad jag tror är att, alltså, människor saknar den här kamrat. Alltså vi är fortfarande flockdjur. Mm. Ja, exakt. Det håller jag verkligen med om. Jag tror inte att folk kommer ändra sitt sätt att leva överhuvudtaget. Mm. För det kommer ju en generation efter oss som... Yeah. Växer upp liksom. Celine fattar ju ingenting av det här. Nej, men vi behöver inte kolla så. Jag menar, de som är 15 nu till exempel, de påverkas ju inte av covid på samma sätt som vi andra som kanske jobbar och blir hemma från jobbet eller blir varslade eller liksom så här. Mm. Mm. Och de kanske inte går på biodates i den åldern heller än liksom. Nej. På samma sätt. Eller gå ut och äta med vänner på det sättet och så. Utan det blir liksom en McDonald's. Mm. Liksom, det är väldigt stor skillnad. Och när de växer upp och sen blir det som 10 år, när de är 25 och de jobbar och är white collars, kanske nyblivna white collars, precis kommit ut från universitetet och sådär. De har ju inte det tankesättet att, åh gud, covid hände för 10 år sedan. Mm. Utan de vill ju fortfarande umgås med sina vänner. De vill resa, de vill gå ut och äta, de vill festa. Liksom. De vill leva sitt liv. Mm. Så jag tror att människan kommer bara gå tillbaka. Ja, människan är ju dum. Det vet vi. Jag vet inte om det är dumt. Jag tycker det är bra att det går tillbaka till det vanliga faktiskt. Det är en gud vad tråkigt om alla bara ska sitta hemma och inte blanda sig med folk. Mm. Jättetråkigt. Nej, jag hoppas verkligen att vi går tillbaka till vanliga så snart som möjligt. Så att vi alla liksom kan umgås och ses. Och ha, istället för online-nätträffar kan vi ha riktiga nätverksträffar. Liksom, ja, och ja. Se varandra. Det finns pros and cons med allt det här med online. Ja. Det jag menar, det fick vi ju höra. Vi hade ju online-träff nu i veckan. Ja. Mm. Och då sa de ju det att det som är bra när man gör online är att alla får chans att prata. Medan när du är på ett nätverksträff, då kan du kanske fastna med 1-2 personer. Jo, men sen så tycker jag också, för vi har ändå varit på ett par online nätträffar nu. Och jag tyckte att den vi var med nu i veckan då, i vår Facebookgrupp som gänget har dragit ihop då. Den tycker jag liksom gick väldigt bra och smidigt. Medan vi har ju varit i andra, där kanske någon håller en monolog genom hela. Ja, det är sant. Hela nätverksträffen, och då liksom stör ju det. Då får man ju inte chans att prata med någon, för att en person kanske tar allt istället. Mm. Liksom. Mm. Så det finns ju liksom, men jag förstår vad du menar och jag förstår vad de menar, att man kanske fastnar på 2-3 personer om man är liksom live med varandra. Och inte hinner runt bordet eller runt rummet på samma sätt. Mm. Absolut. Så det är pros and cons som du sa, ja. Ja, och sen så kan vi ju gå in på priserna. Ja. Herregud. Mm. Ja. De har ju stigit med nästan 15% sedan april. Mm. Galningar. Mm. De köper allt. Mm. Alla köper allt. Så. Till överpris. Till överpris. Ja. Auktioner, ja. Allting. Och de har ju sett en ökning av Hongkongbor som har flyttat sina pengar, eller sig själva också för den delen, till UK då. Mm. Och de har råd att betala lite mer, kanske många av dem. Så de har pressat upp priserna väldigt mycket. De ser en trend i att just Hongkongborna har pressat upp
priserna en hel del. Ja. Mm. Jag hörde en podd där de berättade om hur man ska tänka nu när priserna har gått upp. Och sen så ska man tänka lite att vi kommer hamna antagligen finansiell krasch om man går på den här statistiken 20%. Mm. Och så skulle man ta minus det. Och, det, och den summan skulle vara typ din offer. För att det är så priset eller marknaden kommer vara om typ 2 år. Mm. Men ingen vet, det finns ingen kristall. Nej, nej, det finns ingen kristallkula. Men man får ju ha med sina beräkningar att vi antagligen kommer gå neråt på, med priserna. Eller priserna kommer antagligen gå neråt på marknaden. Mm. Mm. Och att de har, man ska vara medveten om att de har gått upp de senaste månaderna. Yeah. Mm. Av olika anledningar. Yeah. Men det kommer ju också vända. Ja, yeah. Och vissa har ju fått, som vi känner ju, har fått överpris på värderingen. Mm. Övervärdering eller undervärdering. Mm. Och det är lite som man vet inte, de själva, de surveyorsen, de vet inte. Nej, men det är ju ingen som vet riktigt än liksom, vad som händer. Men det är ju oundvikligt lite att förr eller senare så går priserna neråt, så enkelt är det bara. Yeah. Och man får bara liksom ha det med i sina beräkningar. Mm. Sen är det en bra deal ändå, så är det en bra deal ändå. Mm. Ja, och om man spelar the long game så spelar det ingen roll, mm, faktiskt. Ja, och sen så har ju vi märkt av att efterfrågan på HMOs i London har gått ner. Mm. För det var ju vi lite inne på, eller... Vi skulle ju göra HMOs i London. Mm. Och de har vi nu märkt här med covid att efterfrågan på det har gått ner i London. Just för att många arbetar hemifrån. Och det verkar då som att de har flyttat hem till sina hemstäder igen. Ja. Mm, och jobbar därifrån. För de behöver inte komma in på kontoret. Nej. Och då behöver de inte bo i sitt rum längre. Nej. Så det har lett till att det är väldigt många rum som står tomma då. Så vi har väl lite andra planer kanske. Men det tar vi nästa vecka. Japp. Yep. Tycker jag. För då ska vi ju gå igenom lite mer om det. Andra studier tyder också på att många förstagångsköpare har nu blivit hyresvärdar. Så de har säkert suttit där i 3 månader och varit, kollat på de här olika sälj... Det är din teori. Bli fastighetsinvesterare. Och så nu går de och handlar. Ja, det är din teori. Jag kan ju också tänka mig lite grann att många kanske har förlorat pengar på börsen. De kanske hyr sitt boende. De kanske är osäkra på om de har kvar jobbet. Yeah. Och tänker att ah, men det hade varit rätt skönt om vi får en liten extra slant i fickan varje månad. Men kurser har pumpats ut. Du kan inte... Jo, sen så är ju också den branschen är ju riktad till oss på alla sociala medier som finns överhuvudtaget på grund av att vi håller på med det. Mm. Så vi stöter ju på väldigt mycket just kurser och reklam på kurser. Ja. Mm. Men ja, självklart så är det ju extremt många bolag i England, speciellt som har kört webinars varenda dag nästan. Mm. Och det kanske också har påverkat folk i England att vilja äga en fastighet och hyra ut den. Mm. Mm. Men det verkar som att många också bara vill få sina pengar att jobba lite. Ja. Mm. Så vad händer i höst då? Ja, ska vi titta i kristallkulan? Som alla andra försöker göra. Yep. Ja, vad händer under hösten? De har ju lagt till en ny support scheme nu. Som antagligen kommer dämpa arbetslösheten lite. Jag tror inte det kommer bli lite extremt som det kanske hade blivit annars. Men den kommer komma oavsett. Och den kommer påbörjas redan i oktober. Alla kommer inte kunna använda sig av den här. Så, men de försöker ju allt för att det inte ska liksom rasa. Ja. Mm. Men de, jag tror ju att det är oundvikligt att fastighetsmarknaden inte kommer rasa. Den kommer rasa. Frågan är väl när. Tror jag att det kommer ske under hösten. Jag gissar på att det kanske sker någon gång nästa år. Mm. Nu. Yeah. Är min gissning. Baserat på idag. Yeah. Det kan ju ändras. Ja, ja. Ja, det kan ju ändras. Mm. Det, jag menar, vi trodde ju nu i oktober skulle det börja ske. Ju. Men nu kommer de in med det här stödet. Så om de fortsätter bara
komma med nya stöd, då skjuter de bara upp problemet. Och då blir det nog ännu större också i slutändan. Precis. Mm. Men det... lite som du pratar om också väldigt mycket med mig här hemma. De har ju också Brexit som kommer nu. Mm. Så nästa år blir nog lite jobbigt. Ja. Det är så jag tror i alla fall. Att man kan inte skjuta fram saker hur länge som helst. Mm. Mm. Och speciellt som du säger där med Brexit. Liksom, de vet knappt själva ut eller in. Liksom. Mm. Så jag tror de kommer gå in i en kris. Så som du säger. Det är oundvikligt. Men det som är skillnaden mellan 08 och den här krisen är ju att bankerna har pengar. Mm. Så de kommer fortsätta låna ut till investerare. Mm. Så att man kan göra sina fastighetsköp. Sen är frågan nu mycket om det kommer vara 75% LTV eller om det kommer vara 60%. Men de kommer fortfarande låna ut. Så jag tror man behöver bara ha mycket cash. Så att man kan köpa de här opportunities som kommer fram. Ja, exakt. Och jag menar, lånen får du ju i slutändan ändå liksom. Mm. Och så länge du har gjort dina siffror rätt och köper fastigheten för rätt pris. Mm. Så kommer du inte låsa för mycket pengar i det. Mm. Oavsett om du räknar på 70 eller 75%. Mm. Men självklart har marginalen när du räknar i såna här tider. Yeah. Självklart. Mm. Och sen så kommer vi gå in ju nästa podd som vi släpper och utreder. Kommer vi gå in ju på vilka strategier vi tror man bör använda framöver när man går in i en kris som vi lär nog gå in i. Ja, vad vi kommer sikta på. Ja. Yeah. Mm, och titta efter. Mm. Recession proof som de kallar det. Ja, nej, men det ska vi ta upp i nästa avsnitt, för vi ska gå igenom Q3. Ja. Yep. Och framåt. Yep. Vad som sker framåt. Yep. Mm. Och då kommer vi ta upp lite de strategierna vi tror och prata mer om varför vi just nu tittar på annat än HMO i London. Yep. Men det är nästa avsnitt. Ja. Så nästa vecka har vi Kevin Poneskis. Han är The Property Soldier SA-specialist. Mm. Så han håller på med service accommodation. Japp. Yep. Mm. Både rent-to-rent och köpta yep. fastigheter som han använder som service accommodation. Mm. Och han har gett oss massa tips. Ja. Eller er, för vi håller inte på med service accommodation. Men ni som gör, borde lyssna in. Det tycker jag. För han är extremt duktig och han hade massa tips. Ja. Och jag vill bara säga tack för alla lyssnare. Det är över 1500 denna månaden. Så vi bara slår nya rekord varje månad eller every 30 days. Ja, vi är jättetacksamma till alla som lyssnar. Följ gärna våra resa, kommentera. Säg till om det är någonting ni vill att vi ska prata om. Skriv ett meddelande och bara säg hej. Mm. Vi pratar gärna med er. Likea och dela med er. Och ge betyg, för det är så vi kommer högre upp på listorna. Och dessutom, gå in på vår Instagram. Vi har börjat lägga ut både siffror på våra deals och hur ni ska tänka för att göra likadant. Så med det vill jag säga, don't be stressed. Invest. Hey.